Ja, men hejsan! Det finns ju några sätt vi kan göra för att få ordning på ett tema till Wordpress. Vi ska ju som sagt göra allt från start till mål idag och vi ska göra ett tema med stöd för massa olika saker. Som jag brukar göra teman till Wordpress är på det sättet att jag börjar med att göra HTML-filer och CSS-filer och får det att funka och se ut ungefär som jag hade tänkt mig helt enkelt på en vanlig dator. Och sen när det är färdigt då tar jag och sätter igång och flyttar över hela grejen till Wordpress och bygger vidare där. Så det första vi ska göra är helt enkelt att skapa temat från grunden så att säga och Första vi gör då naturligtvis är att vi öppnar en eh, Utforskare eller vad vi nu har och så gör vi en mapp. Och i den här mappen så ska vi då göra hela temat. Jag vill göra ett tema som jag kallar för CMS Coffee. CMS Coffee är namnet på temat. och... Eh, i den här mappen där tar jag högerklickar och Open with Code så att jag öppnar de här grejerna i Visual Studio Code. Så där. Okej, vad vill vi ha? Vi vill ha en index.html. Och Vi kan väl börja med vår indexfil. I vanlig ordning så fyller vi i lite titel och sådana där Allmänna saker. Vi vill ha en, en maindel i den här. och Låt oss säga att vi gör en container. och I den här containern vill jag först ha min header. Som är en main header. Header class är lika med main. header.main är kortsättet att skriva det där på. Så jag gör med en header class main. I den här headern så vill jag ha två grejer. Jag vill ha en logga. Och efter loggan vill jag ha en navigation. En nav. Vi kallar den här naven för main. För vi kommer att märka att det finns i Wordpress flera olika stycken varianter av navigation. Vi kan stoppa in flera navigationer på en sida. I navigationslisten kan väl ta än så länge att göra fem stycken L LI'n. Alltså fem stycken menypunkter. Och eh, kan väl fylla dem där med eh, någon text. Länk och så ett nummer exempelvis. På det där sättet. Hur det här ser ut sen det kommer vi att fixa i, eh, i Wordpress såklart. Vi kan väl ha när jag tänker efter en länk i den där också för att göra det lite mer menyigt på det där sättet. Eh, vad det lider så kommer vi att låta Wordpress såklart göra menyn åt oss och det här är bara någonting som vi har temporärt för att under tiden som vi layoutar och gör sidan så här lokalt i alla fall. Sen blir det annorlunda när det kommer upp till den riktiga platsen. Sådär, vi har slut på headen där tycker jag. Men efter headen så vill vi också ha lite grejer. Efter hedden så vill vi ha en karusell. Vi vill ha en image. Jag har faktiskt eh, en förberedd här. Så vi gör en... En... Carousel. Jag borde döpa om den Jag tycker det är så svårt att stava till det där ordet. Karusell. Eh, där uppe har jag en... En Bild i alla fall, eller ja, det är en så kallad placeholder-bild. När vi surfar till den så kommer det att dyka upp en grå bild som är 1400 x 300 pixlar stor. Och så finns det en text på den som är header-bild. Det är... Ett jättesmidigt sätt att använda sig av när vi håller på layoutar sidor. Jag tar och gör en liknande för uh, våran logga. Jag har gjort en bild här uppe som är 200 x 60 pixlar stor där det står logotyp på. Mycket smidigt att använda sådana grejer när vi håller på och layoutar saker och ting. Okej, okay, vi har gjort klart hedderdelen. Vi har gjort klart karusellen. Och uh, det... Det vi tänker på hela tiden är ju hur ser layouten ut som vi ska göra? Vi får tänka på hela tiden hur ser layouten ut vi ska göra? Personligen brukar jag oftast göra så att den layouten jag ska göra jag brukar printa ut den så jag har den på ett papper och så ligger pappret framför mig så att jag hela tiden kan titta på pappret och få reda på hur saker och ting helt enkelt ska se ut. Okej, efter den där delen så vill jag ha själva content-delen. Och eh, det är den här delen som kommer att utgöra hela sidan. Eh, på content-delen så vill jag ha en aside. Sidebar left. Vill jag minnas att det var. Jag kan väl skriva in texten aside left på den där. Efter aside delen så vill jag ha själva liksom eh, min sektion med själva sidan i. Det som kommer att bli mina poster vad det lider. Så jag skapar mig en sektion, så lika med main. Jag kan väl skriva ordet main där, för där kommer alla grejer att vara. Efter main delen. så vill jag ha en sidebar till. Jag kallar den för Sidebar right. Så efter mina sidebars Och. Och allt sånt där, efter min content-del till och med. Så vill jag ha mig en footer. Så där är vi under content-delen. Och där vill jag göra mig en footer. Jag kan väl kalla den för en main footer också. Har den enkla anledningen att varje inlägg i sig har massa fotrar också. I den här main-delen, om jag inte missminner mig, så ville vi ha tre stycken footer widget-ytor. Så vi tar väl och skapar oss de här. Foot, dollar, gånger tre, för att skapa tre stycken sådana. Punkt foot. Det är tre div-rutor vi ska göra. Eh, tre stycken divrutor. Man kan även se där. Eh, där mitt ansikte brukar vara. Brukar man kunna se ungefär vad som kommer att komma upp där. Eh, varje sån här vill jag ska innehålla texten. Fot och ett nummer bara kan vi väl ta än så länge. Innehållande. och. Sådär, då är det svårt att hitta alla knapparna här. Fot och nummer. Sådär. På det sättet vill jag ha det. Så, så i foten har vi gjort tre stycken div-lådor. Så innehåller de fot 1, fot 2, fot 3. Och på det sättet så är jag ganska nöjd med hur min HTML-fil ser ut. Om vi tittar på min HTML-fil. Vi drar upp den i en webbläsare. Så blir den sådär vacker. Jag tror det kommer att bli bättre eh, vad det lider. Så här ser vi i alla fall hur eh, de här placeholder-bilderna ser ut. Det som är bra med de här placeholder-bilderna är att de blir precis så stora som man har sagt att de ska vara. Eh, vidare så kan jag se att här har jag min meny. Eh, och här ligger aside left, main-delen. Right ska du stoppa den där och sen ligger mina tre fotrar där. Aside right. På vi har koll på oss själva. Det är mycket att hålla tungan rätt i mun när vi gör det här tycker jag. Nu kommer vi till stilmallen. I ett Wordpress-tema ska det finnas en stilmall och den ska heta style.css. Punkt. Så är det. Nu tycker jag personligen att när man gör ett temat till Wordpress så blir det väldigt mycket i den här stilmallsfilen. Så jag brukar oftast göra som så att jag gör en Style-CCS innehållande de header-grejerna som måste vara med i ett tema. Sedan består min Style CSS av importrader. Jag delar in hela min CSS-fil i olika komponenter, så jag har variabler för sig, media queries för sig, typografi-grejer för sig, uppställning av poster för sig, media-queries, ja, allting ligger i separata filer. Det gör att det blir mycket, mycket lättare att hitta i den här eh stilmallsfilen vad det lider. Det är inte helt optimalt om vi tittar på laddning och så vidare, för det blir ju naturligtvis många request när vi requestar många stilmallsfiler. Men när vi är färdiga med alltihopa så kan man göra som så att vi tar och bakar ihop all stilmall till en fil. Alternativet är att vi använder SAS för att generera stilmalsfilen utifrån flera stycken underfiler. Men jag brukar göra på det sättet i alla fall att jag tar helt Sonica och gör en mapp. Och I den mappen lägger jag alla komponenter vad det gäller stilmall jag ska ha. Och sen så gör jag en Main CSS. Liksom, eller en Style CSS som innehåller bara massa import. Eh, det där är tråkigt att titta på så jag tar och gör det bakom ytan. Så om vi hoppar tillbaka till koden så tar jag och sätter mig och gör det nu. Så nu är jag tillbaka och jag lovar att du inte missar något kul överhuvudtaget. Jag ska visa däremot vad jag har gjort under tiden. Jag har gjort en Style.css. Den ligger i mappen här. I Style.css finns följande. Jag importerar alla CSS som jag vet att jag kommer att behöva i det här projektet. Anledningen till att jag delar upp det på det här sättet är att eh, varje CSS-fil, jag föredrar att hålla dem små och enkla så att jag inte behöver fundera på var någonstans saker ligger. I alla fall inte så mycket. Jag eh, brukar och jag brukar ha en fil som jag kallar för Variables. Där lägger jag alla variabler som jag vill använda. Istället för att hitta på färger och sånt där Allt eftersom projektet fortlider. Så vill jag färdigt min färgpalett först. Liksom. Den kan man alltid ändra i på ett mycket enkelt sätt. Efter det vill jag ha en CSS-reset. Och Sedan så har jag delat in det här i standard CSS, det vill säga vanliga grejer. Headlines. Layout, navigation, en stilmall för hur poster ser ut, en för foten. Jag kommer att vilja stila upp min sökruta så den är med där också. Jag ska göra lite page templates och därför har jag ut en page templates CSS. Och sen har vi media queries för tableten och media queries för telefonversionen. Jag brukar dela upp det på det sättet. Ja, det blir så mycket lättare att liksom hålla ordning på saker och ting. Om man sen vill ha en optimerad stilmallsfil ska vi inte dela upp det i 12, 14 olika mindre stilmallar. Men då kan vi ta helt enkelt, när vi är färdiga, och baka ihop de här till en stilmall som blir mer optimerat att använda sig av. Som vi ser så importerar vi CSS snedstreck och namnet på filerna. Jag har gjort en mapp som heter CSS. Och i den mappen har jag alla filerna här. Om vi tittar på hur filerna ser ut så är de helt tomma än så länge. Det är de vi ska fylla på. Om vi börjar från början med vår stilmalsfil så kan vi titta på lite variabler. Den har jag fyllt i redan nu så att du slipper sitta och titta när jag fyller i variablerna också. Jag har använt färger först och främst ifrån den bild som jag tänkt att använda som headerbild på den här sajten. Så jag har definierat upp ett par olika bruna färger. Jag har en som jag kallar för dim white. En white, en som är ganska mörk. Och de tre färgerna som ska vara i foten. Jag vill dessutom ha en liten färg som jag sparar undan som headcolor. Och jag vill ha en annan färg som ska vara en hover-effekt, alltså när man eh, hovrar över till exempel en eh, länk eller något liknande. Eh, som synes här så har jag på den här en tämligen liten den opacitet. Det är en väldigt mörk färg. Den är helt svart för att vara ärlig. Men jag har en väldigt liten opacitet på den. På 0,06. Så det blir en, en liten hint helt enkelt bakom. Vi sparar allt det där och tittar på våran sida. En reload. Och saker och ting ser ut exakt som det gjorde. Inte så konstigt. Vi har inte gjort någonting. Efter mina variabler är färdiga, så brukar jag använda den här filen för att titta vad är det jag ska göra härnäst. Jag vill göra en reset så vi hoppar in i resetten. Den resetten jag vill använda mig av heter normalize. Normalize. Jag har den som snabbkommando på min Beef text. Eh, annars så kan man helt sonika bara gå till eh, 'Normalize CSS' som vi googlar på. <kling> Normalize CSS. så får vi upp... Eh, Helt enkelt den CSSen här. Om vi säger download på den så öppnas css resetten i ett fönster. Och det kan vi copy och pastea in i våran reset.css. Vad är nästa grej? vi kan väl titta på hur sidan ser ut nu. Om vi tar och till att alla filer är sparade och reloadar sidan. Syns inte någon jättestor skillnad. Reloadade vi eller sparade vi verkligen resetten Ja, det gjorde vi. Så eh, Okej, okay. vad är nästa steg att göra? Om vi tittar på standard.css. Så Där i finns lite standardiserade saker. Lite vanliga grejer att göra helt enkelt. Eh, för vår body så tycker jag att jag vill sätta en ny fontfamilj i alla fall. Den här fontfamiljen är ju den som jag laddade hem. Och eh, Lato heter den där. Eh, välja font, ja. Vi kan väl titta på hur min indexfil ser ut. Jag har... Åh, eh, oh, det har jag faktiskt inte gjort ännu. Den får jag kopiera, den raden som har med fonten att göra. Sådär. Jag laddar hem två stycken fonter. De heter Bitter och Lato. Bitter blir min rubrikfont och Lato är min brödtextfont. Så de där fonterna vill vi ladda in också. Nu kan vi ta oss till våran standard-CSS. Nu har vi fonten Lato som ska då gälla för allting. Jag vill ändra font 1,2 rems kan vi köra på font -sizen. Det blir ganska tydligt. Jag vill ha en bakgrundsfärg och den bakgrundsfärgen använder vi vår fina eh, variabel till. Vi har ju en variabel som heter dim white. Som är den här EEE-färgen, det vill säga nästan vit. Och sen så vill jag ändra line-heighten. Jag brukar sätta line-heighten på 170%. Då blir det läsbart och fint. Titta på sidan igen. Ingenting har ändrats. Då har jag skrivit något tokigt. Import Variables, resetten, CSS. Jag har väl stavat rätt? Jag får titta här, vad säger den? Granska det där. head -delen. Smart jag är! Vi laddar inte in vår stilmall. Det får vi kanske ta och göra. <laughs> Så. Link. CSS för att hämta in våran style CSS. Så nu hämtar vi in stilmallen. Det såg du säkert för länge sedan, men jag gjorde det inte. Nu ser det annorlunda ut. Nu har vi fått in fonterna och så vidare som vi vill ha. Vi har layoutat lite grovt i alla fall. Jag tycker vi tar och bromsar där och så fortsätter vi i nästa del.